Och då är det så att vi har ju under två dagar här fått höra om dels idag hur man jobbar på vrak och sjöhistoriska bland annat med teknik. Vi har hört från ett par olika företag som har varit med och producerat tekniken här. Och igår så hörde vi från lite olika håll om immersiva och lösningar i utställningar och som komplement till utställningar. Så det är den här nätverksträffen. Nu är det så att nästa nätverksträff har vi faktiskt en värd för som vi tänkte att vi ska presentera här nu. Så jag ska se om Lina Attola finns med oss och kanske Karin Engström också. Jag vet inte om hon har... Det var bara Lina Attola, det blev ingen Karin Engström. Ja, men det blir bra det med. Lina, du kommer ju från Västerås museer, eller hur? Ja. Ja. Och Västerås museer och tillsammans med Region Västmanland kommer att vara medarrangör till höstens träff. Absolut, så det känns ju jättespännande. Västerås museer är ju då både ett konstmuseum, det är Vallby friluftsmuseum, det är Alunshög, Sveriges största gravhög som ni ser bakom mig här, och det är kulturmiljöfrågorna i Västerås. Så det är dels då Västerås museer, kommunalt museum, men vi teamar ihop oss med Region Västmanland för den här nästa nätverksträff, så det känns jättekul. Kul. Har ni jobbat något med immersiv teknik och immersiva medier? Lite granna kring konst, offentlig konst ute i offentliga rummet, och sen håller vi också på, regionen håller på att just lansera ett pilotprojekt kring också en app som man ska kunna använda, och där också där tanken är att det är olika aktörer, både privata aktörer och organisationer som ska kunna lägga in material, så att det hoppas vi kunna titta lite grann på förhoppningsvis. Ja, spännande. Så det kommer förmodligen bli en del av teman där under nätverksträffen i Västerås. Vi är även på gång lite grejer kring immersivt ljud också, mer kring immersivt ljud som vi förmodligen och förhoppningsvis kommer få höra om. Och sen så är det ju så att det kommer som en propå från EU kring skyddsvärda kulturarvet, att man önskar att en stor andel av offentligt kulturarv, statyer och liknande ska vara 3D-digitiserat inom de närmsta 10 åren, om jag inte minns fel. Och det kommer ju krävas en enorm satsning kring det. Och just det här som var uppe tidigare med arkiveringen av 3D-material och infrastrukturer kring det. Hur ska vi göra? För nu har det har gått ett antal år med 3D-digitisering och frågorna är fortfarande kvar. Det finns inga standarder kring det. De flesta använder Sketchfab för att kunna presentera 3D-modeller på ett liksom hanterbart sätt för användare. Men det är ett kommersiellt bolag. Går det att ta fram någon annan lösning på något sätt? Sådär. Så det tänker vi att vi behöver prata om där. Datum är inte klart än, utan vi kommer att förhoppningsvis meddela det innan semestrarna i år här. Hitta något lämpligt datum, men det brukar ligga där oktober, november någon gång. Så tack så mycket, Lina. Ja, och tack för bra dagar. Vi där. Ja. Vi ses. Tack, hej. Ja, just det, det kommer att fortsätta vara digitalt också företrädesvis. Eftersom vi inser att vi når betydligt fler, det blir mer demokratiskt och tillgängligt med en digital lösning. Det är en enda nackdelen som jag ser egentligen med det digitala formatet är att nätverkandet är mycket svårare. Man kan inte mingla med andra på samma sätt. Men som vi har gjort tidigare så ska vi nu även hoppa ut i det här andra verktyget som heter Wonder alldeles strax. Där vi gärna ser att ni är med och pratar med varandra. Dels vad ni har upplevt under de här dagarna, om ni har synpunkter kring det eller frågor. Men gärna nya tankar om vad vi bör ta upp under nästa träff eller annat som ni liksom har stött på kring immersiva medier och teknik. Så med det så vill jag tacka så mycket till Vrak som har varit medarrangör här och värd för evenemanget. Tack så mycket, Ellen. Och tack så mycket Johanna Väpnagård som har varit del av projektet och Gunnar Boström också som är tekniskt ansvarig för SMTM som är något liknande sånt i varje fall. Ja, och tack till Eddie som har skött tekniken här bakom och Staffan som sitter i Visby och sköter Zoom-hanteringen kan man säga.
Superbra. Och tack till alla deltagare förstås. Men då hoppar vi alldeles strax över till Wonder då. Så ses vi där. Hej!